Hörni, välkommen till en ny video. Dagen som ni såg börjar med kaffe och hudvård och nu ska jag sätta mig och podda med syran. Jag ska göra en smoothie också innan jag sätter mig och poddar. Vi har alltid fryst banan så att det går för, det får gå i här. What the fuck? Men yes, okej, den får hoppa i här. Sen har vi spenat, smattat spenat. Alltså det blir verkligen, så här mycket blir ju så här lite när man har spenat i någonting. Och sen så har jag faktiskt börjat testa Pureness grönpulverblandning. Och de har så mycket mynta i den här, pepparmynta. Så det smakar verkligen inte gräs utan det är bara så jäkla gott alltså. Den har jag i. Och sen börjar vi faktiskt gå mot förkylningstider. Och ni vet om att ni alltid har Fugix 100 om ni vill köpa hem Källa. Som är alltså ett svenskt probiotiskt pulver. Som ni doserar i antingen smoothies eller annan kall mat. Och de har liksom ingen produkt som är en så här universal för allt. Utan anpassar sig efter dina behov. Och For Immune Health tycker jag är perfekt nu när vi går mot lite mörkare tider, höll jag på att säga. Men mot lite kallare tider. Mm. Oh my god, vad god den var. Och så jävla grön också. Love it. Alltså äntligen är vi tillbaka. Vi snackade precis om det, att vi var lite så här. Lite skitnödiga, eller på att säga, lite nervösa. Podden är klar och det är dags att skapa content. Så ser typ mina första dagar ut på veckan. Är att skapa content, redigera och skicka in eller publicera eller vad man nu ska göra med det. Jag tar med min hederliga Fairtrade-påse och ska gå och handla lite ingredienser. Och ni ska självklart få följa med. Ja hörni, så här kan det se ut när man skapar hemma. Och alltså den här monsteren har dött så hårt så att jag ska byta ut den. Men alltså, ja, det här är liksom hemmastudion. Det blir inte riktigt sexigare än så här, men det funkar. Och ja, det blir väldigt, väldigt gott i alla fall. Så, nu har jag skapat recept och jag ska själv sätta mig och äta nu lite. Det blir en sen lunch, klockan är 2:20 och ja, jag dricker självklart sparkling cocoa water från Plant Factory som jag älskar. Jag har gjort en sötpotatissallad med lite avokado och surkål. Och jag ska bara sitta och, liksom och redigera lite nu här i en timme eller två. Och jag har fått så mycket gjort idag. Först blev det ju podd i morse. Jag har gjort 3 recept och ska skapa ett samarbete under morgondagen. För jag känner att nu har jag liksom skapat väldigt, väldigt mycket och behöver lite återhämtning och lite vila. Så jag ska skapa ett samarbete imorgon och sen nu ska jag käka, sitta med mejlen och ja, helt enkelt, det känns bra. Alltså jag är så jävla taggad på att jag verkligen är igång också nu under hösten. Alltså såhär, nu får hösten verkligen kicka igång så att man kan verkligen bara. Så hörni, nu blir det en hel kväll på stan. Jag upplever att det är rätt varmt, att jag inte har varit ute idag faktiskt, mer än att jag gick och handlade i morse. Men jag ska inom Fridhemsplan på Kungsholmen och hämta, eller köpa, en födelsedagspresent till en 1-åring i familjen. Och sen så ska jag och min kille åka dit på barnkalas, och sen så ska vi, eller barnkalas är det inte, släktkalas. Familjekalas, och sen så efter det så ska vi faktiskt ner på en bokrelease för två kompisar till mig som släpper en, eller två kompisar till oss som släpper en kokbok tillsammans. Jag tänkte att vad är inte bättre än att ni ska få hänga med på det här. Jag kommer inte filma på kalaset, men självklart så ska ni hänga med på bokreleasen. Så vi ses på bokreleasen.
Alltså så fin bok. Älskar. Mina favoriter. Hello. Tjena, tjena vloggen. Nej, det här är vloggen. Ja, jag såg det. Välkommen till vår release. Här är min bästa Zacke. Och här är Fanny. Fanny baby. Ni är bäst. Jag har precis en par. Jag är så tacksam att ni är här med oss och firar. Så jag hoppas att vi ses snart igen och att vi kör på och läser boken. Och glöm inte att följa Zacke och Fanny på Instagram. Ja! Filippa är Fanny och snart Zacke. Enkelt. Underbart. Och sen framförallt, se till att alltid festa på bra. Okej, dagens tips. Dagens årets tips. Drick mer vin, drick mer bubbel. God morgon och välkommen till en ny vlogg, höll jag på att säga. Välkommen till en ny dag. Igår så skulle jag ju gå på lunchevent och jag skulle göra massa grejer. Allt blev inställt. Du vet när du bara får mail och meddelanden om att dina planer blir inställda. Då är det ju som att universum bara, du ska ta det lugnt. Och jag bara kände, yes. På ett sätt, på samma gång som jag kände åh nej, för att jag tänkte att jag skulle skapa massa innehåll, jag skulle vlogga och jag hade liksom en plan här inne, men jag kände ändå att nej, jag ska ta det lite lugnt idag kanske. Det är ingen vanlig dag idag för att jag ska nämligen på retreat, ja men hör och häpna igen. Jag ska inte dit för att jobba eller någonting, utan jag ska dit för att ge mig själv tid att vila, återhämta mig, yoga, meditera, dansa, äta bra mat, ladda, ladda, ladda. Alltså det här har jag längtat efter sen i typ maj. Och nu är dagen kommen. Jag ska till The Soul Space med Josefin Bengtsson och Kalia. Alltså det här var väldigt länge sedan som jag var på Soul Space, eller på ett Soul Space retreat. Det var 2019. Och det var ungefär den här tiden på året och jag är bara så taggad på att liksom inviga hösten på det här sättet. Så jag kommer att börja packa den här morgonen och sen så ska jag möta upp en kvinna som jag ska samåka med ut dit inne i stan. Och jag håller på att packa här som sagt och ni ska få se vad jag kommer att ta med mig. För mig är retreat att typ gå runt i så här joggers och tjocka tröjor och liksom, ja. Så jag har tagit med mig en baddräkt också för att jag tänker att man kan bada basta där och det vill jag gärna göra. Sen har jag tagit med mitt härliga gröna tennisset som jag kallar det. Min lavendelila tjocka, ja men så här zipper. Och sen så har jag tagit med mitt andra set som också är ett skönt yogaset. Och sen så tänkte jag åka i tights och en mysig sån här hudtröja. Men hörni, alltså häng med nu när jag packar och så tänker jag att vi ses när vi är klara. Låna min killes bag, för jag tänker att det är liksom onödigt att man ser en större väska. Och den får plats med typ allt här. Jag har med mig lite Pureness, omega 3 viktigt, magnesium, zink och Smart Multi. Den här är också helt grym för den innehåller typ allt du behöver på en dag. Och sen källa såklart. En underbar bok som jag ska börja läsa som heter älskar att jag bara underbar. Bryt ovanan att vara dig själv. Och massa andra. Men så här, nu har jag liksom packat ner mina yogakläder och lite annat så. Men först smörjer jag in mig, jag tror en dusch. Känns nice att ha gjort det. Lyssna på Gladiator. Alltså jag har blivit helt besatt av Gladiators musik. Ska jag äta lunch och sen så ska jag möta upp den här tjejen som jag ska samåka med till Soul Space. Alltså jag är så taggad. Det är så soligt på sushibaren som jag sitter på. Jag färgade mina bryn och ögonfransar för att jag kommer ju typ inte sminka mig alls där ute. Så att det kan kännas rätt skönt att bara vara lite hyffig ändå. Och jag är så fram emot det här nu. Mums. Här ska jag bo. Alltså jag, mitt tonläge på rösten har liksom sänkt 40 oktaver. Andetag man bara tog när man kom in här. Alltså
Allting är helt overkligt. Jag känner bara redan, I am home. Så sjukt fint att vara här. Och jag går runt och ler som att jag är 5 år gammal. Men jag tror att jag möter mitt lilla barn när jag är här ändå. Så härligt. Nu ska jag byta om till yogakläder. Och sen så ska jag gå ut och gå en liten promenad. Bara för att landa här. Och sen har vi första klassen. Men jag tänker att jag tar med er på middagen sen i alla fall. Alltså, vet ni vem som är här? Fan, jag... Funkar det i lampan? Jag vet. Aliens are real. Like her hat. Oh my god. Har du tänkt på det? Nej. Alltså, vår lampa blinkar jättemycket. Men... Who's here? Alltså, har vi landat? Jag har landat. Har du landat? Nej, jag har absolut inte landat. Dessvärre inte. Nej. För jag kom ju ganska nyligen. Ja. Ja. Snart. Men vad fint att du har landat. Vilken vinkel. Det känns ju fantastiskt. Vad fin vinkel. Vad menar du? Alltså, vilken första dag. Nu känns det som att man verkligen har landat. Och jag är väldigt trött. Men på ett gött sätt, liksom. Riktigt nice. Så glad att jag är här. Jag ska försöka filma så mycket jag bara kan. Även om det är så här lite tystnad och sådär. Så kommer jag ta med er. Så ni ska få se hur det är på lyckan. Men sov så gott. Så ses vi i morgon. Nu ska vi äta lunch. Så härligt alltså. Mums. Det blir morotssoppa. Med god sallad och en härlig smörgås med soltorkad tomatröra. Mums. Alltså, som en ny människa. Så sjukt härligt. Jag har badat, bastat och nu ska vi meditera. Alltså, jag är så tacksam över livet just nu. Jag vill säga god morgon, men det är ju inte god morgon, utan det är ju god lunch efter 2. Och nu ska vi precis slå oss ner och äta lunch. Vi har precis brutit vår tystnad. Och jag känner typ på mitt tonläge, alltså sekunden från att jag steg ut ur bilen i torsdags till nu. Det liksom har gått ner 400 oktaver. Men vi ska äta väldigt, väldigt god lunch. Och det här är min nya kompis Felicia. Hallå. Så härligt, ofrivilligt att vara med. Nu ska ni få se här vad vi ska äta. Alltså, vi har en underbar eftermiddag. Mm. Den är blå kan man säga. Mm. Mm. Vi är i blåbärsskogen och plockar blåbär. Och spelar in fucking musikvideos. Med fucking något som inte är fucking kantarellsvamp. Exakt. Och nu är du fucking du är liksom lilla morgonde. Du är som så... Oj, hej. Jag är lite orolig över du är min hälsa. Säkerhetsvakt här bak. Ja. Fick du med när du, du sa bara, Miss Worldwide. Vi är ute i skogen och undrar, vad har vi plockat för svamp? Men någonting som vi har plockat är ju faktiskt... Blåbär! Så, vi har gymyogat och det var väldigt, väldigt, väldigt härligt. Vi har inte snackat någonting sedan jag kom hit egentligen. Mer än att jag har visat runt. Det har ju varit mycket tystnad sen vi kom hit i torsdags. Fredag på morgonen var det tystnad. Idag har det varit tystnad och imorgon kommer det vara lite tystnad. Ni hör ju tonläget med mig. Jag sa det till Carl precis som bor här att så här, när jag var i stan så var det verkligen så här. Hah! Men nu när man kommer hit så är det bara
lugnt och härligt. Nu blir det middag och sen så ska vi faktiskt sjunga mantran. Det ska bli spännande och jag älskar mantra när vi gör det i grupp. Alltså det är så mäktigt. Du hittar en Soul Space playlist. Ja, kör vi. Ja. Men jag vet inte om det är den. Soul Space Dance. Den ska vi nog ha.